Vi kör tester. Som vanligt så får ni ut det i appen sen när ni väl har gjort det. Och då kommer ni att se utvecklingen över tid. Varsågod. De måste veta var de är för att veta vart de ska kunna komma. Känns det, Alex? Jo, det känns allt bra. Ja, gött. Min största förebild är Messi. Alltså målen han gör, hur han fördelar bollen, hur han dribblar. Allt sitter bara liksom. Det bästa med fotbollen, det är nog känslan på planen. När det går riktigt bra. Du känner dig fri från allt annat. Du tänker bara på vad som sker på planen liksom. Är du Bebe? Det är jag. Det är en helt underbar känsla. Sen att det finns en chans att man kan leva på fotbollen är ju drömmen då. Det som jag gillar väldigt mycket med handbollen är att det är mycket fart. Man kan ligga under med 5 bollar när det är 7 minuter kvar. Och sen så kan man ta ikapp de 5 bollarna väldigt snabbt. Då känner motståndarna sig lite uppgivna, så att det är härligt. Målet är att ta mig så långt som möjligt. Och för att göra det så måste jag också ha koll på min utveckling. Och se om jag har förbättrats. Jag behöver bli snabb. Jag behöver bli stark. Det är många komponenter som behöver sitta. Fotbollen är tuff på många områden egentligen. Behöver vara fysiskt stark, mentalt stark. Ska orka kämpa de 90 minuterna som du blir tilldelad plus tilläggstid. Kollen på utvecklingen är väl egentligen A och O. Strävar hela tiden att ta det längre och längre. Fortsnotta och då vi börjar samla in data och jobba på det här sättet. Ja. Det blir bara bättre och bättre. Ja, det är bra. De kan läsa ut hela sin utveckling. Och där kan de även då se vad som krävs för att bli en elitidrottare på landslagsnivå eller världselitsnivå. Gör det så himla mycket smidigare och enklare att kunna se sin utveckling. Kolla att men förra året tog jag så här mycket och igår gjorde jag så här bra. Det är en jämförelse om man har utvecklats eller inte och vad man bör träna mer på. Vilket är fantastiskt. Man kan ju alltid bli lite bättre. Den som sätter gränser för det är bara du själv.